Äventyr i Nepal var helt otroligt. Men det var svårt att andas och det är svårt att sova och det är svårt att äta och dricka. Så att jag tycker att det här är nog det svåraste äventyret som vi har varit med om hittills. Ja, men här är det. Fasen, fasen. Hon spyr, stackaren. Nej, jag vill gå för helst. Nu är vi i trubbel. Mycket stor trubbel. För att kunna hålla balansen och för att det ska bli mindre jobbigt att gå så är det viktigt i brant terräng att ha stadiga skor, inte för tung packning och stavar som gör att du kan balansera ut vikten och det gör att det blir mycket mindre jobbigt att gå i oländig brant terräng med stavar och rejäla skor. Vad ska vi göra med vår ryggsäck? Hur ska vi lägga in våra grejer? Men du, det viktigaste är ju nu, vi får ju tänka på också att det är hög höjd och det är ganska tufft. Men samtidigt bära tyngsta lågt. Ja, och så att vi lägger in till exempel sovsäcken måste vi ju hålla torr. Ja. Så jag tycker att vi lägger den i vår drybag. Ja, precis. Och sen håller den sig torr i den här, för den är ju suverän. Ja, precis. Och sen ska vi tänka på det här med vattnet. Där har vi ju lärt oss lite att vi hänger där utanför så att vi kan dricka vatten. Mm. Eftersom vi ska på så fruktansvärt hög höjd. Precis. Hög höjd är ju jättetufft. Jag tror inte folk förstår hur tufft det är att vara på hög höjd. Och då är det vätskan. In med vätskeersättning om man har chansen. In med vatten så mycket som möjligt. Dricka hela tiden fast man inte känner sig törstig. Jättebra. Då tar vi... Nu tänker jag på lager här. Det varma dunjackan. Den lägger jag oftast precis över min sovsäck. För det tar jag på mig oftast på kvällen när jag kommer fram. Så jag lägger i efter det jag kommer att ta ut. Ja, okej. Så jag har så här en liten påse som jag lägger i mina grejer. Och där har jag saker som jag vet att jag måste få tag i väldigt snabbt. Som till exempel min pannlampa. Smart. Ja. Så du får ju tänka på också nu när vi packar så att vi inte får ont i ryggen. Så att det inte blir... Det tyngsta ska ju vara längst ner. Ja. För att kunna lägga på höften. Mm. Och sen är det ju viktigt också att vi lägger det så vi inte knallar ihop det. Du är ju duktig på att vika. Så att vi viker snyggt hela tiden. Mm. Jag tar gärna en fleece på mig. Ja, och det kan här ska ju ligga högt upp. Ja, när vi stannar till så blir vi ofta kalla. Ja, precis. Så det går jättesnabbt att bara öppna väskan. Och... Ja, precis. Ska vi lägga jättebra, i den? Jättebra. Plus ha kåsan på sidan. Ja. Eftersom vi är tvungna att dricka vatten hela tiden. Ja, precis. Hur känns väskan nu då? Är det bra balanserat? Kan du ta på dig den så kan vi ju snacka om hur vi justerar den lite grann. Och så kan du titta lite på ryggen där så att den är precis. Justerad. Det är väldigt viktigt att vikten sitter på de fyra punkterna. Både på axlarna och sen på höfterna. Och att den värderar ordentligt så att det inte skaver någonstans. Utan att det känns skönt att gå i den. Och så att den är justerad så man inte... gärna vill luta sig bakåt eller luta sig framåt. Så när man provar en ryggsäck så bör man då lägga i lite tyngder i ryggsäcken och verkligen prova gå med den och känna hur den känns. Ja, hur känns det? På den här? Ja. Den är också jätteviktig. Men nu tycker jag att det här ser ganska bra ut. Hur känns det? Men hur ser det ut här då? För det ska ju ligga lite på axlarna. Den här kan vara lite mer sådär. Så ja. Nu känner jag ju stor skillnad när du drar upp den. Ja, precis. Så håret. Sådär, hur känns det? Så är det viktigt att känna att det är samma balans. Ja. Och den känns skitbra. Ja, den är helt rak också. Jättefint för det. Ja, jättefint. Ja, men då är det ju dags att gå snart då. Ja. Om vi tittar på en sån här ryggsäck. Som är en ryggsäck som passar ganska bra i den här viktfånget. Säg 10, mellan 10 och 15 kilo. Men inte tyngre än så. Så är det en ryggsäck som har ett ganska så rejält midjebälte. Den kommer att kunna ta över en stor del av vikten. Ner på höften så du slipper bära med axlarna. Det är en väldigt kroppsnära ryggsäck som gör att den kommer kunna sitta still och inte riskera att stjälpa dig när du trippar runt på stenarna. Väldigt viktigt att vi kan fånga in överdelen av ryggsäcken så vi behöver ha toppstramare som gör att vi kan få in den mot kroppen. Och att alla delar i ryggsäcken är justerbart så att den kan sitta rätt på din kropp. Är vi på väg då? Ja, det känns som så. Ja, jättebra. Var det bra? Ja, jättebra. Bra. Okej, nu går vi. Perfekt. Ett sista tips. Få hjälp att prova ut ryggsäcken så att du vet att den sitter bra på just dig. Och provpacka den med dina grejer. Du ska veta att du får plats och att den sitter bra på dig. Så ta hem den och testa att det funkar för dig.